Det är oslagbart just den här eh, kraften det finns i att gå samman i en grupp och tillsammans återta makten över sitt liv. Det, det, alltså jag, jag är djupt tacksam att jag har hittat den vägen och att jag har hittat människor som är som jag. För själv fixar inte jag att återerövra makten över mitt liv, det, det har jag förstått för länge sedan. att det, det kan inte jag greja själv, utan det behöver jag, det behöver jag andra i samma situation för att, för att greja liksom så.